Visa och förklara varför likheterna gäller. Så vi ska titta. Vi har 27. Roten ur 27 är samma sak som 9 multiplicerat med 3. Och vi vet att roten ur 9 multiplicerat med roten ur 3. Och då har vi roten ur 9 är ju 3 multiplicerat med roten ur 3. Är lika med 3 roten ur 3. Okej. Det nästa, vi har ju, vi kan samla in dem. Vi har 45 genom 5 är lika med 3. Så har vi roten ur 9 är lika med 3. Så 3 är lika med 3. Där ser 0,75 är samma sak som roten ur 3 fjärdedelar i brockform. Och där roten ur, det är lika med roten ur 3 genom 2. Så har vi roten ur 3 genom roten ur 4. Det är lika med roten ur 3 genom 2. Så har vi roten ur 3. Roten ur 4 är ju 2. Så de är lika med. Nästa, då har vi 1 plus 1 är ju 2, multiplicerar roten ur 7, är lika med roten ur 28 då. Då har vi roten ur 4, det är också 2. Roten ur 4 är ju 2, multiplicerar med roten ur 7. Så har vi roten ur 4, multiplicerar med 7, det är roten ur 28 är lika med roten ur 28. Då har vi visat att de är lika.